En lite större roll då när Wikblad då, hemma och sjuk. Bra gjort utav Joakim Andersson som gör Vetlanda ledningarna. Han var mållös mot Edsbyn. Sätter upp den där. Där Kipkin. Försöker utmana, få med sig bollen också. Lyfter den där i mål. Och då har vi kvitterat. Frågan är om vi får ledningsmålet här då för Edsbyn möjligtvis. Helmers testar från distans och den där går in också. Och det tog inte lång tid. Ja, se då. Återigen så tar man sig igenom. Och då sitter den också. 3-1. Helmers just då som slår den. Skottet sitter också. Då har vi mål på hörna. Hörna kommer ett även ifrån Bringe. Ja, visst gör det det. Och Bringe som har gjort sina tre senaste mål är just på hörna. Upp det ämnet, du ser du på den möjligheten du ska se på hörnan här först då. Oj, den sitter rätt upp i krysset. Det är Hammarström igen. Den mål är effektiva på hörna. Kommer ytterligare ett mål. Det är väl Edling den här gången som Simon visar sig. Och den drar fri dit. Och då är det Sikker Andersson i djupet, bollen på Ekholm då som åker sig fri, och Ekholm även han då, målskytt precis som men sen har man nästan varit. Oj, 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 vilka bomber de skickar iväg alltså. Ny hörna och nästan målgaranti då. Ja, visst är det så. Det börjar bli löjligt hur de sätter dem rätt upp i taket varje gång. Det var Helmers den här gången och